Tja! Buonasera, eller buongiorno, eller vad det nu är. Här sitter jag med 63 år, apropå att det är kilometer där mål 63. 63 år gammalt portvin. Trodde du? 23 var det. 23, det kändes som 63. Legat på fat. Legat på fat har jag gjort i alla fall, fin, fint. Det är som en gammal mittback som bara står still, inte så snabb längre, men liksom grym spel och läsförståelse och allt det där. Direkt det smakar... från Faro? Ja, så eller klart. Direkt är det ju inte. Snarare men, indirekt. Indirekt, men vi gillar ju både det direkta och det indirekta. Kanske lite extra mycket det indirekta, eller? Förmodligen. Det är lättare att glotta sig i det indirekta. Du, vi har ju ett skönt 63 idag i alla fall. För att det är ju, eller, alla proteinfritt är ju per definition och webcam sköna. Men det är lite extra intressanta ämnen då, faktiskt, tycker jag. Det låter obegripligt, för jag tycker allting vi pratar om är jätteintressant. Men det har hänt grejer som är som måste hanteras helt enkelt. Och det måste hanteras i prateri- och webcam-format. Det ska ju auktioneras, har vi ju hört. Ja, det ska ju göra det. Och jag kan säga på vägen hit då, till Campo del Rey, det som spanjorerna envisas med att kalla Campo del Rey, så fick jag en sån här buy versus in-övning faktiskt. Men låt höra. Ja, en rumänsk vän, tror jag då, som körde, det är den här hanteringen av Besame Mucho. Där känner jag liksom buy versus in ställs på sin spets då. Ni kommer ihåg diskussionen vi hade förra veckan, det säger, är det viktigt att man är från La Terra eller inte? Mm. Men... ja, var det där? Ja, och vi kan säga att döma av hans hantering av Besame Mucho. Nu är det inte första gången jag hör just den här killen köra Besame Mucho, för att han kör bara Besame Mucho. Det betyder att man lyssnar på honom x antal gånger per vecka, även om det kanske inte är varje dag. Men just i hans fall så hade han nog mått bra av att vara från... ja, från Iberiska halvön helt enkelt. Jag känner igen övningen, fast en annan låt, Lambada. Ja, då säger jag Besame Mucho Any Day. Det är en fantastiskt fin låt, Besame Mucho. Det är en låt, i alla fall den här delen av Proteriet Frisante håller väldigt, väldigt högt. Mm. Och du kör Lambada. Lambada. Jo, Proteriet Frisante, ni som bara är lyssnar... Ni har missat både lambadan och både kyssen och lite till. Ja, precis. Och massor med intressanta diskussioner. Ni har däremot inte missat, vi håller på att prata lite grann om vad vi ska prata om. Det var bara en förövning det här, buy versus in då, som vi var inne på förra veckan. Vi ska ta oss till Nicola Lagioias hemstad lite senare i programmet. Det är inte så jättekul... eller så är det jättekul, det beror på hur man ser på det i La Gioias hemstad. Och det var bara en liten sån här fin hint, så vi säger inte vilken hemstad det är, eller gör vi det? Nej, det behöver vi inte göra. Vi kan i alla fall konstatera att när saker och ting går på forcerad auktion, då vet man att det är både svårt att sälja och det är svårt att köpa. Mm. Kan man ju krasst konstatera. Det krävs alltså extra mycket spelförståelse för att åstadkomma saker och ting. Mm, mm. Mm. Sen måste vi prata om, det var ett jättefint, jätteintressant, jätteuppmärksammat Turin-derby. Det måste vi prata om. Vi måste prata om siffrorna 30-50-90. Har du någon som helst aning om vad jag menar med 30-50-90? Nej. Nej, det tar vi också lite längre fram, för det handlar om de här pjatserna där det är lite extra stökigt just nu. Så att jag tycker mig sitta inne med ett facit då, som jag har plockat på mig. 30, 50, 90. Sen måste vi bara konstatera också att vi spelar in det här bara timmar efter att Doc Sud faller igen. Det är alltså 7 raka matcher utan seger nu, och då måste vi påminna er, jag påminner ju på Twitter rätt så ofta, men vi påminner även i prat och webcam här. 15 omgången, då ledde Doc Sud serien. Och det smärtar väl att säga att det var väl där någonstans som både du och jag klev in på El Docke. Ja, så är det vårt fel eller är det Bruno Pessautas fel? Det går ju att ställa den frågan också. Ja, kanske ska jag skylla honom för det här. Någon där nere på
det patagonska höglandet är ju, jag är ju inte nöjd i alla fall. Det är ju en sak som är säker. Nej, och då kan jag säga att under resans gång vi har klarat av det har skett ett tränarbyte där en andra eller möjligtvis tredje gubben går säkert också att argumentera för steppade upp och tog över då istället för den relativt nytillträdde tränaren då som var innan. Så att det är inte mycket som går rätt i, även om allting med Doxod är rätt per definition, så är det inte mycket som rent sportsligt går rätt den här säsongen. Så att det är jobbigt. Och nu så spelar man ju mot, det var lite extra intressant match, nu spelar man ju mot Sportivo Italiano. Mm. Det som en gång i tiden hette Deportivo Italiano. Vi har pratat om det i tidigare prat och i Sudprat också skulle jag gissa. Det vill säga, det var ju Deportivo Italiano som spelade den här träningsmatchen 1978 mot italienska landslaget. När det gick så illa till en början, ända fram tills en viss... jag plockar fram det målet på Twitter här om sisten, så backa bandet om ni inte har sett det. Fantastiskt klackmål av Roberto Bettega helt enkelt. Ja, och det var väl en sån här match som man ska värma upp och vinna med 9-0 eller något som inte riktigt... Det är ju farligt när de inte går som det ska. Lite sköna moves liksom, eller hur? Ja, det var ett jävligt, det var ett singular helt enkelt. Vad gäller sköna, inte moves då, utan move. Mm. Ja, singular och plural. Precis. Det är bra grejer. Ja, vi lider med El Docke och vi fortsätter väl någonstans och plåga dem här. Ja, vi ger oss ju inte så lätt, eller hur? Nej. Och nej. Docke ger sig inte på något sätt heller. Vi har ju trots allt chefesitornas chefesito, José Miguel Napoli. Ja, ni hör, det är svårt att inte dra på smidband. Känn på den här då. Mm. Apropå Napoli. Ja, vi ska ju prata arvoden lite senare. Vi ska prata arvoden lite senare, men apropå Napoli, fråga mig inte varför. Men jag var inne och tittade på de som grundade Hellas Verona en gång i tiden. Och nu får ju du koppla för att... Ja, och en av dem hette Napoli efternamn. Mm. Det tyckte jag var lite dråpligt såklart, att det var en viss poäng, spy in the house of love och allt det där. Så att det går att montera ner det där inifrån, har jag hört. Ja, det går ju att spöka ut sig, har vi sett. Ja, det har vi gjort, och det gillar vi inte när man gör, för man måste kunna föra sig, det tycker vi. Derbyt då? Ja. Juve Toro. Contentissimo. Vad? Vad hände egentligen? Ja, de stod väl upp alldeles för träffligt skulle jag tycka om man egentligen ser det till 90 minuter sen. Och de är då Torino i det här fallet, eller? För ja, vi stod ju inte upp så nej, för träffligt. Precis, och i en sån här match så är ju de såklart Torino i alla fall. Nej, men de stod ju upp väldigt bra, men som vi också vet så väger ju tyngst såklart när poängen ska delas ut. Och Juventus var väl inte i skrikande behov av poäng, men de var väl i skrikande behov av att sätta dit Toro en gång till. Det blev ju ganska uppenbart ändå, och till och med Conte efteråt var ju nöjd med insatsen. Det var väl inte det här klassiska hånrånet så sett, utan det var tillräckligt tydligt för att inte bli den här liksom landsomvällande skandalen. Men ändå en ganska... Men det är ingen plånbok kvar i fickan. Nej, det är väl en ganska klar övning på vem som ska stå längst fram i det där ledet i alla fall ett tag till. Och det var han ju nöjd över, det sa han ju ganska öppet också. Så det är väl första gången han någonstans hånler kritiken i ansiktet. Så det är lite att han har bytt stil där. Annars har han ju varit ganska frånvarande och i ärlighetens namn ointresserad när frågorna har kommit upp på bordet. Nu verkar han i alla fall ha anammat situationen lite grann. Ja, för det som hände där och då, som såklart ni vet för ni tittar på matchen, det är ju det uteblivna röda kortet på Vidal. Och säkert att vända och vrida på det. Jag tycker att man inte behöver att vända och vrida så mycket. Jag tycker att det var ganska klart att det är svårt att se att det inte hade blivit utvisning om det hade skett med andra laget. Det är i alla fall vad jag tror. Och sen var det den här uteblivna straffen då. Som på Omar? Ja, som jag någonstans på din Omar. Så jag måste någonstans ge domaren i ett första läge väldigt mycket... man sitter och tittar på det här och bara känner att shit, man kastar sig där. Eller det där var väl inte så farligt, det var i alla fall inte straff. Men
Ja, reprisen visar ju någonstans att det faktiskt är straff. Och sen är det bara konstatera att domaren här i fråga står ju faktiskt ganska bra till. Så man skulle kunna tycka att han eller någon av de här medarbetarna faktiskt ska plocka upp det där. Ja, för om det inte är en fantastiskt synkroniserad ögonblinkning så ser man ju trots allt kontakten. Mm. Han stod ju bättre än kamerorna. Men det behöver man, bara för att man ser behöver man inte se. Och det var ju ganska tydligt. Mm. Och någonstans märkte man väl det efter matchen att Torino-fansen var ju på sätt och vis som man blir som lillebror efter alla dessa år ganska nöjda med tanke på att de kunde ändå gå därifrån som någon typ av moralisk vinnare. Och det är väl ofta så när man är lillebror att man vinner ju kanske inte pokalen men man vinner lite hjärtan och folks sympati och allt sånt där. Det är ju ett vågspel det där, det är ju alltid trevligt att vara sympatisk men det är ju ganska trevligt att fylla troféskåp också. Ja, och lite extra lök på laxen då, för det är ju inte grädde på moset utan lök på laxen. Det kom ju upp några strisioner här som var uppe, inte under 90 minuter men under någon 10 minuter här och 12 minuter där. Och det kändes också så när jag satt och tittade på det där, eller jag satt och tittade på match och jag hade också ett, så att säga, i ett Twitterflöde då så är det ju ganska uppenbart att man ser saker och ting. Så de där grejerna kom ju upp väldigt, det vill säga, de kom upp så fort och känslan man får där är ju att det sitter x antal tåro med kikare och bara väntar på att strisionen ska upp så att de kan klaga. Och det är såklart att det är för jävligt att strisionen kommer upp. Men det är också på ett sätt lite futtigt att hålla på med den här typen av övning. Det är dit jag vill komma, liksom, hålla på och tjata. Och du kan ju tycka att jag börjar med att tjata om uteblivna straffar och uteblivna röda kort. Så det är också en del av samma lillebrors övning förmodar jag. Jo, en piazza som har mått på ett visst sätt under väldigt lång tid. Sen blir det blir ju någonstans lite extra känsligt kan jag tänka mig. För när de faktiskt är, eller i alla fall var just där och då. Ja, så nära som man har varit på liksom ett decennium och faktiskt kunna rubba det Juventus. För som ni vet, det har ju inte gjorts några mål mot Juventus. Det har ju liksom inte plockats några poäng på 10-15 år. Så att det är klart att det svider. Man behöver ju trots allt sätta ett krok med en då och då för att känna att det ska vara värt det i det långa loppet. Men det var ju ganska uppenbart att Cerci inte var kapabel det där målet. Och det var också i min värld ganska uppenbart att inte heller Immobile var kapabel det där målet. Utan min känsla är någonstans det hoppet som fanns. Ja, men det känns som att men det var väl glick på någon fast situation någonstans. Det känns som att Toro är ganska långt ifrån. Ja, det var ju inte de som skulle göra det som gjorde det. Utan det var väl till viss del lite mer spelare längre bak som skötte sig ypperligt. Och så, i mitt tycke även El Khadouri faktiskt som gjorde en bra match. Och då var den som kanske ville lite mer. Men som du säger, kvaliteten räckte väl kanske inte riktigt hela vägen fram. Men det anade vi också om vi ska vara helt ärliga. För det här är väl också beviset på, jag tycker ofta så fort man går in på Twitter så får man frågor eller man hamnar i diskussioner kring om hur bra Cerci egentligen är. Det är inte så mycket diskussion om Immobile, men just Cerci är ju en person som väldigt många gillar, både de som bryr sig om italiensk fotboll, de som håller på med annan typ av fotboll. Man gillar att diskutera Cerci för att han är också kanske lite aktuell för Premier League, han är också lite aktuell här, han är också lite aktuell där. Och nu var ju Immobile också dessutom aktuell för Tyskland. Så att, men det är ju rätt mycket en Cerci-diskussion som snurrar omkring. Men jag har väldigt, väldigt svårt att se att Cerci är en storklubbspelare. Precis. Han kommer väl aldrig att vara det, eller? Han har ju problem med att bli den här stora matchernas man lite grann. Det finns ju spelare i till exempel Juventus som är lite tvärtom, som går på 90% i lunken och gör det de ska och inte på något sätt liksom sticker ut. Men så kommer de här matcherna och det är då man steppar upp sitt game. Cerci gör väl egentligen precis tvärtom. Det är ju helt fantastiskt tills det verkligen kommer till kritan. Och då behöver han inte vara bedrövlig, men han är inte så det bra som han måste vara för att Torino ska ha en chans. Och Immobile har väl till sitt försvar i alla fall några år på sig att lära det. Han är fortfarande ung, så det kan han ju kanske steppa upp eller inte, det får vi se. Men det vi säger här egentligen, det är ju att Cerci är precis det som Sacchi anklagade Zlatan för en gång i tiden, det vill säga forte con i deboli, deboli con i forte, vilket ju fortsätter att vara ett favorituttryck för kilometridamore. Så är det ju.
Så kan man argumentera för att Zlatan eventuellt visade att Sacchi hade fel. Om Sacchi nu kan ha fel. Jo, det är klart han kan ha fel. Ja, han är från Emilia Romagna. Det är klart han kan ha fel. Dessutom. Nej, så samtidigt jag tycker i grund och botten att Torino gjorde en hedersvärd insats och ska väl egentligen inte skämmas någonting över det som hände. Så att, två skador kan vi konstatera. En redan på uppvärmning och en Stakanovistan, han som har spelat precis Tutti Balotti hittills i säsongens Toro och i Toros trebackslinje, Moretti. Ja, sen får vi inte glömma bort att de har ju spelat i januari utan Dambrosio som var kanske efter Cerci den bästa spelaren under hösten, och han har väl inte sett ljuset av planen inte än, kan man ju verkar det som i alla fall. Smaka på Mazzarri. Är det någon slags Battibecco internt där? Det kan ju mycket vara så att han är under receiving end på en sån övning. Lite mer om det kanske längre fram, för vi måste kasta oss över 30, 50, 90. Ja, hjälp mig här. Det här är direkt från deep down Lazio land. Okej, okay. 30. Det är alltså utvecklingen av motståndet till, mot Lotito. Vi börjar när Lotito kliver på, för det är ju klart att det finns ingen president som kliver på med 100%. Eller vi pratar procent här. Alltså. Vi pratar procent, bra. Så att då är antagandet det här en person som jag litar på, och han doppar fingret eller tån så. Och säger, det börjar med 30. Så en av tre, en av tre på Olympico är kontroll och Tito från början. Från början. Så det är utgångspunkten. Vi har nu, det är utgångspunkten. Sen för en 2-3-4 år sedan stod och vägde 50-50. Det var kanske då när Reja fortfarande var kvar. Och kanske lite panden på läktar och lite små kontrakt och sådär. Ja. Och nu har vi då nått full-blown 90 alltså. Full-blown 90, det vill säga, det går ju också att argumentera för, har du nått 90, då har du nått vägs ände. För att om du når 90, då säger jag att då är det ohanterbart. Och nu tänker jag säga att han har fel på siffran 90 då, men vad säger vi om det här? Alla kontestationens moder skulle vi ta del av. Ja, det den verkar största ju protesten någonsin, inte bara mot Lotito utan mot någon president. Ja, och de gör det ju faktiskt i mitt tycke ganska bra. Sen om de har rätt eller fel, det struntar jag lite i. Men budskapet blir ju väldigt tydligt när man i princip lyckas fylla Olympico mot ett trött Church Sassuolo och ett minst lika trött Lazio. Och i princip skiftar all fokus till en och två personer som sitter på läktaren för att nu, som det verkar, kommande omgång göra någon typ av antiövning. Och det är alltid vackert när man visar två liksom sidor av sitt register eller spektrat. Att hej, vi kan fylla, men också vi kan också liksom hålla folk borta. För nu talas det om att det ska, ja, men det ska eka helt tomt i kommande match. Mm. Och de har ju en lång historia av att till exempel eka tomt och stå med ryggvända och så vidare. Och då ska vi ska ju liksom inte blanda ihop det här med stängda kurvor och man får inte och det är avstängt, utan nu är det ju faktiskt via Libera fullt fram och köpa biljetter, men man går inte ut och hotar folk, utan man lägger fram lite av ett resonemang och folk verkar ju köpa det. Därav förstår jag dina 90%. Ja, nu är de ju inte mina, utan jag är ju bara budbäraren här. Men jag tycker att siffran är intressant. Jag brukar alltid komma tillbaka till det här att jag har varit med om en kontestation inifrån, det vill säga i Lecce. Jag kan inte sätta en procentsiffra på den siffran, men jag har varit med när så att säga, nära vänner till mig har fått smaka helt enkelt på hur det är när Tutti Balotti går emot. Sen måste jag ju också någonstans sätta en liten asterisk där. För att är det någon seg gummirotta som kan klara av 90, så känns det väl ändå som att Lotito eventuellt skulle kunna vara honom. Vi vet ju att han har ju... Ja, för det går ju inte. 90 går... Alltså det ska ju inte. Du kan inte vara spelare i ett lag till exempel som har 90. Alltså det går inte, hävdar jag. Samtidigt som vi vet ju att Lotito har ju stått emot allt från legender som Kinaya backade med massa kokainpengar och ultrasleder och alltihop, och det rann ju av som vatten på vaselin ungefär. Så att han är väldigt svårtolkad, Lotito, för man får inte ändå glömma bort att det som hände förra omgången var ju ingen överraskning, utan vi visste ju om det, hela världen visste ju om att hej, det kommer bli shit här. Ja. Och han går ju dit. Ja, han går dit. Han hade inte behövt gå dit. Bara han hade inte behövt gå dit. Och vad säger han sen efteråt också? Han är iskall och konstaterar att nej, ingen ny ägare. Min son ska ta över.
Ja, det är lite, det är lite, det är lite det här jag menar. Alltså, han sätter inte bara hårt mot hårt, utan han är ju den galningen som växlar upp skiten. Och ja, men det är väldigt intressant. Och det han är också, jag tyckte banderollen var fantastisk, det vill säga Ladro de Sonji. Och det är ju någonting, om det är sant att det är det han är, att han är, att han har tjuvat alla Lazialis drömmar helt enkelt. Då är han ju ja, vad är han då? Ja, och har han verkligen gjort det? Det var lite, det är tunga jävla ord. För samtidigt som de sätter upp dömande rollen, så är de ju väldigt jävligt tydliga med att hej, vi vann mot Roma, vi vann i en cupfinal, vi vann i Rom. Och det var ju inte liksom 200 år sedan, utan det var ju faktiskt förra säsongen. Mm. Och det var ju lik förbannat med Mello Tito bakom, ja, i förarsätet som ägare. Så att, ja... De här drömmarna är ju inte liksom, det är knappt så att de har vaknat och ändå tycker de att de har blivit bestulna. Vi kan väl konstatera här också att med alla Laziali och så vidare och supportrar, det som Antonio sa tidigare, att det var inte så länge sedan, det var bara några år sedan, det var en Kinalja som bollades upp och han var då svaret på inte på allas bekymmer någonstans, men på 50%, på 50% bekymmer. De var väldigt entusiastiska, så att förmågan att läsa här. Nu säger inte jag att Lazio-kurvan är illiterat, men man kanske inte läser den fantastiskt, det som sker i klubben, eller så gör man det. Om man säger så här, man kan ju jämföra Lotito lite med kvicksand. Ju mer du sprattlar, desto djupare drar han ner dig. Som, jag tror du någonstans... Lazio är Lotitos fånge, ja, säger ju du. Ja, det. Och det är precis samma sak om vi går över till den andra platsen här, det vill säga Bari. Bari, jag är på väg att säga non ci più, men det är de ju eventuellt eller inte. Och det är ju livstidsbestraffning i alla fall delvis. Ja, men den är oklar, eller den är klar men ändå oklar. Det finns alla anledningar att resonera. Ni har såklart följt med att före detta mäktiga familjen Matarese, som förmodligen fortfarande är lite mäktig, men man åker ju på en prestigeförlust i alla fall. Och det är ju inte den första heller, får vi faktiskt säga. Nej, det går ju stadigt ut, för jag som gillar kurvor har ju någonstans sett ett fallande. Så är det ju. Och vi pratar om ett Bari där Matarese har rattat det sedan 77, gör de till en av de i särklass då äldsta ägarna. Vi har varit inne på det tidigare i Il Calcio. Det är familjen Gabrielli, Cittadella, det är lite Campedelli i Chievo och det är Agnelli. Och sen så har vi Matarese. Så det var idel, ädel, adel faktiskt. Mm. Men nu så har man krupit i korset här och sagt att vi pallar inte längre. Och man har ju sagt tidigare att den här situationen skulle komma. Men nu kom den faktiskt. Ja, och frågan är ju egentligen om de på eget bevåg lägger ut, eller om de faktiskt blir tvingade av någon typ av... Ja, ska man kalla det konkursförvaltare eller någon person som för deras talan nu? För att de har väl inte plånbok för att föra talan ens en gång? Nej, utan det är ju så. Däremot så verkar man ju tycka sig ha fått ett löfte att vi får spela klart säsongen. Och då är såklart ambitionen eventuellt i alla fall att vara kvar i Serie B. Sen är det klart att det är ännu lättare eventuellt att ta över klubben om de faktiskt... skulle åka ur och därmed åka ner i avgrunden då. Så att det går ju vända och vrida på det här väldigt mycket, och det är ju väldigt intressant, för att en av de här som är faktiskt skyldig, och enligt familjen Matarese, en som verkligen har knuffat deras Bari över stupet, är ju Sindacon, Emiliano i Bari. Han har ju då varit så ofin nog att ni får faktiskt se till att betala lite av den här skulden ni har för att ni lånar eller hyr San Nicola. Ja. Och det kan man ju tycka att han som borgmästare skulle kunna få be och få betalt. Men det där med att få betalt eller inte betalt av klubben i stan, det kan man ju skriva inte bara en bok, utan du kan skriva ett helt uppslagsverk om det. Hur sånt, ja, hur går till och vad olika uttalande verkligen betyder och så vidare. Men att det har funnits en lång, lång, lång fight här mellan Emiliano och familjen Matarese, punto. Ja, man håller ju på med samma förord till samma bok i Napoli, till exempel. Man har väl hållit på i evigheter i Milano egentligen också, med kommuner och två klubbar, och det i Florens. Och det,
Det är ingen ny bok, det är väl kanske den äldsta boken av alla böcker sen kommunala arenan började användas. Och sen lite extra krydda i det här är ju också paparesta-kryddan. Det är ju en favoritkrydda vi har här på Kilometridamore. För den kryddan... Det står ju inte där, utan den kastar Emiliano in. För det var ju så att borgmästare Emiliano hade paparesta som assessore. Jag vet inte om man översätter det till svenska, men man hanterar någonting. Man är högst ansvarig också för någonting. Och det var han ju för marknadsföringen av Bari i den styrelse som var Emiliano. Så Emiliano petade in sin paparesta. Det är ju helt vansinnigt. Vilket ju, alltså det är svårt att säga exakt vad det betyder. Mm. Men han petade in honom att resa till synes, välkomnade honom. Men nu är paparesta out. Ja. Och som han gick ut, då körde han den gamla klassiska att det hände massa konstiga grejer, bla bla bla. Det brukar ju göra. Det var fyra konkordat och han Kerimov som kör Anchi där borta, han var också intresserad. Och sen var det någon inuti La Società som Remare Contro. Det kan ju du få översätta. Jag tycker ju i alla fall det är väldigt vanligt att diskutera i den här typen av grejer. Det är väldigt... Ro tvärtom, eller? Ja, precis. Ro mot strömmen, vad man ska säga. Ja. Sen är det ju väldigt, väldigt, det känns ju väldigt typiskt Bari att om man är ute och fiskar, ja, tanke på ro efter nytt kapital och kanske till och med någon utlandsägd och så. Den enda som nappar är ju den enda oligarken som har gått bet. Med cashen också, det säger ju en hel del om. Du säger inte jag att han var den mest intresserade, men han nämndes för att han har varit in och, han hade varit in och tittat på det i alla fall. Mm. Men sen fanns det fyra andra intressenter, eller inte. Det, vet ja, det är ju vad paparesta säger. Men kanske det fanns en halv. Ja, man kan ju fundera på det. Så nu kan man ju å ena sidan tycka att det är fritt fram och vrida Bari ur händerna på familjen Matarese och grejen är att finns det reservationsskrivs? Är jättenöjda. Ja, de har ju jobbat för det här i 10 år. Det ska vi vara tydliga med. För att vi har en hel tifoseri här som älskar det som sker nu. Äntligen så får det här ett slut. Men frågan är bara vilket slut det får. För att antingen så lyckas faktiskt familjen Matarese sälja under säsongen och stanna kvar. Det vill säga man behåller sin plats i Serie B. Licensen. Det är ju de pengarna och licenser och grejer. Ja. Eller så gör man inte det och det går i konkurs och då börjar man om i serie D. Och då är det ju inga pengar som ska till Matarese överhuvudtaget. Så att det är ju fortfarande så att Bari är lite... Det är kluvet. Det är lite kluvet och det är fortfarande så att Bari är... Matareses fånga lite grann. Mm. Beroende på om man vill... Det finns ju många, jag tittar till lite forum och sånt här. Det är ju många som argumenterar för att det är lika bra att vi börjar om i D så vi bara får... En clean sweep här. Och sen är det såklart en del som tycker att vad fan, det är klart vi ska på något sätt försöka vara kvar i B. Men det betyder ju också att då ska Matarese ha cash. Ja, många skulle ju sova väldigt gott och veta att snubben inte fick en spänn. Mm. Trots att han har gjort en del bra saker genom åren såklart så har det väl aldrig... De sista 10 åren har väl saknat feeling, kan man ju konstatera i alla fall. Det har varit mycket kokasoppa på en spik får man säga. Och de har ju haft fina kokare där. Det har varit Perinetti, det har varit Angelotti och så vidare. Men det har väl inte varit den här uppväxlingen som tanken var. Nej, och det är väl det blir ju lite livsfarligt när man ger skenet av att ha någonting på gång. Liksom, det var Ventura och det var Almiron och det var liksom Ranocchia, Borucci. Det såg ju fan fint ut. Men det var ju som ni vet bara liksom någon typ av illusion av en oas i öknen där som utspelar sig under en säsong och det var ju början på någonting som egentligen vi borde ha sett komma alldeles mycket tydligare än vad vi gjorde. Jo, men det har vi väl å andra sidan sett att den har varit på gång. Ja. Liksom. Samtidigt så kan ju grejer i Belpaese vara på gång ganska länge utan det är såhär, man tycker så här, vi har sett att den var på gång, men eftersom det italienska historiebegreppet är så liksom stretchat så är det är lite, som är ett år i Sverige är 73 år. Det är år lite i som den italienska talangen. Precis. Talang är du så länge tills du slår igenom oavsett ålder och det är ju något vackert i det. Ja, men det är klart att det är det. Så att frågan är vad som händer. Det är i alla fall jävligt att de fortsätter och kommer att spela roll i Serie B. Ja, de spelar ju roll direkt här genom att besegra Pescara. Och skickar ju Marino allvändes väg. Precis. Den gammal Kilometri d'Amore Sud, huvudrollsinnehavaren
ain't no more, i alla fall inte Pescara. Nej, och så plockar man väl in, tror jag väl, den största betonggrisen av dem alla, alltså Cesar Cosmi. Det känns ju som en... Ah, det är ett tydligt statement att plocka in honom mid-season. Lite Lecce-style. DJ blev till Cosmi. Ja. Känns lite... Du har en så kallad offensiv tränare som inte levererar. Och så följer du upp med en... Han är väl tokdefensiv. Han kan ju sätta en defensiv Cosmi i alla fall. Det måste man ju säga. Han står väl för någon typ av struktur. Sen om den baseras på rädsla och skrik eller finess, det tål ju att diskuteras. Men han är ju där för att få ordning på skeppet. Sen om han rodde till någon typ av hamn är en annan sak, men han ska i alla fall nå bukt. Sen om han kommer göra det i Pescara, det får vi ju se. Ja, rimligtvis finns ju ett spelarmaterial som ändå är hyfsat. För det är klart att det är någonting... Vi kan väl citera Cruyff, och det gör vi inte så ofta i prateriet, Fritzanter. Han var ju väldigt förtjust och alltid förklara allting på katalanska, var det väl rimligtvis då. Men var han så Fritzanter? S-mental, det var ju alltid hans, när han skulle förklara någonting, när han var tränare. S-mental körde han alltid. Men det är väl samma här, vi har alltså inte sex raka utan förlust. Vi har sex raka förluster för Pescara. Det är klart att någonting måste ske då, eller hur? Ja, det finns ju få grundlagar här i världen. Det är väl en av dem. Ja, och den träder ju i kraft långt innan sex dessutom, eller hur? Va? Ja, och det är egentligen oavsett kategori. Det är ju liksom, vi är ju nere i excellensa. Gör du 006, då är det ju... Ja, via. Sen kan man ju få komma tillbaks, men det måste ju få ett uppehåll där och då. Det kan ju mycket väl vara så att den sjunde står i vilken efter, så kommer du tillbaks, men... Det ska luftas. Ja, du ska fan inte ha jobbet kvar med sex förlust. Det måste vara någon jävla ordning i den här världen faktiskt. Men hur mycket ordning är det i Hellas då? Han börjar ju fingra på nästa säsong nu, Sean. Ja, och gör han det för att lämna i stil eller för att han vill växla upp för sig själv? Det står ju och väger lite grann. Lite spännande, jag såg spekulationer från Sky håll i Italien, brukar vara ganska initierat håll får man ju säga. Sen ska man ha klart för sig att Sky, det finns ju rätt många som sitter på den båten ju. Och det var då inte De Marzio jag citerar här nu, men en av de andra mer tongivande personerna som bestämt hävdade då att det är inte riktigt lika kallt och kallt och det är inte så varmt längre, det här Sean-spåret. Kanske fortfarande är det främsta spåret som sportchef. Nej, men det är inte lika hett. Nej, inte på länge. Och något som jag tycker tyder på det är ju att Milan redan nu har börjat jobba ganska tydligt inför framtiden. Man är ute och scoutar, man är ute och fingrar, man är ute och hör sig för och ute och programmerar och så. Och det är väl kanske inte det man riktigt gör innan det eventuellt ska bytas lite kavajer där på förarstolen. Så antingen är det dödsrosslingarna från Galliani vi ser, eller är det helt enkelt en step up Galliani. Men det finns ju ett tredje alternativ. Det är ju någonstans att Soliano gör en övning likt Pier Paolo Marino gjorde i Avellino och Napoli, alltså att han rattar runt omkring så att säga, att han lägger en lobb och styr skeppet fast han inte ens är med på båten då. Vad lurigt, han får ju väldigt mycket att göra, inte nog med att han ska hålla på i Hellas. Vi har ju pratat tidigare om att det är mycket prat om att han rattar Spezia samtidigt. Ska han sen lobba Galliani också? Det låter som han, vi har ju sagt att han kan gå på vatten i och för sig. Det låter som att han är Ubermensch någonstans. Uppgiften börjar ju någonstans bli tung i alla fall. Ja, det är inte lätt att vara så. Men det skulle ju vara coolt om det var så. Ja, men vi har fortfarande väldigt svårt att se, så är det ju, att Barbara och Galliani, någon måste bort, punto, så är det. Vi kan inte se det på något annat sätt. Nej, nej, det blir Milan är, ja, de är in ett vägskäl, ett vägval. Napoli. Ja, det är... Fan, vad ni dräller poäng när ni inte ska drälla poäng. Vad håller ni på med? Ja, men det är ju ligaspel och det har ju varit så. Och det är väl någonstans ett arv från
som man inte bara kan skylla på Benitez heller, utan det är ju faktiskt Mazzarris fel. Nej, jag tror egentligen att det är, när man börjar komma nära toppen, har vi sett de här säsongerna när Napoli skulle gå från att vara en stabil och stark representant för lagen mellan position 2, eventuellt 3 till 5, så när man börjar komma för nära där uppe, då vågar man, kan inte, orkar inte riktigt ta det där klivet. Och when the going gets tough, helt enkelt. Det är det du säger. Och tanken var väl att Benitez skulle komma in och någonstans förändra den mentala biten. S-mental. Men det har ju inte riktigt blivit så. I Champions League kan man väl tycka att någon typ av gear up faktiskt har skett, och man skötte sig på ett ganska bra sätt. Men poängmässigt i ligan har man också skött sig bra, och den här skörden hade ju räckt ganska långt. Men man måste ju alltid sätta det i perspektiv vad andra klarar av under samma säsong. Som så mycket annat är ju alla situationer någonstans beroende av just den akuta situationen. Precis. Och inte situationen för 3, 5, 10 år sedan, utan det händer ju saker här och nu. Ja. Och det är ju så vi ska sätta det i perspektiv, såklart. Och det har ju blivit alldeles uppenbart att man har ju, ja, man har ju tappat för mycket poäng för att överhuvudtaget kunna vara med och vinna ligan. Och kanske framförallt på hemmaplan. Det har förlorats mot Parma, det har kryssats mot Sassuolo. Miane cazzo il Rotto! Rotto il cazzo, menar jag. Om han inte skrek, så pratade han i alla fall väldigt högt i garaget under San Paolo, sägs det. Din kära president. Mm. Och det togs ju som intäkt på att han var helt förstörd över pengförlusten. Så att sen kom det diskussion någon dag efter om att nej, men han menar inte alls det. Men nej, vissa hävdar ju att han pratar mot den kurva som, eller två kurvor är det ju egentligen, som också börjar, det är 2-3 matcher nu, de gurglar offentligt, publikt, och det är liksom, det är splittringar och vissa delar applåderar. Och så kommer vi till det här med arvoden då, lirkandes, utan det presenteras ju lite siffror här var man som medlem av en styrelse i vissa klubbar i Serie A plockar ut för arvoden. Och Napoli har varit långt ifrån att leda någon löneliga på spelarplanet och allt det här med sponsorer. Och så ligger man bra till här? Man gör ju det, och det är ganska mycket pengar. Det är i runda slängar nästan 50 miljoner svenska. Mm. Och då får vi inte glömma bort att runt det där styrelsebordet sitter ju faktiskt 5 personer, varav 3 personer är De Laurentiis själv, frun och sonen då. Fru Baudi. Jacqueline Baudi. Baudi. Precis. Gjord av bauxit. Röker fruktansvärt mycket. Ja. Det är bra. Rök mer. Gör som Jacqueline. Rök mer. Nej, men hon ja. Ja, men det är 10 smutta miljoner rakt ner i fickan på Jacqueline. Räcker till mycket röka. Och då vi pratade lite om det här innan, det finns ju två sätt att se på det. Det finns ju de här klassiska, vi säger Moratti-övningen, att du konstant går med back och varje år får täcka upp för att nå nollan. Mm. Den lilla ekonomin vi insätter i säger ju någonstans att då spelar det ingen roll vad du tar ut för arvode, för att det är du som pyntar. Det är samma hundralapp som snurrar i det där hjulet. Men om man som Napoli i 7 år har genererat vinst och köptes för en summa och idag är värt mycket mer, så betyder det ju faktiskt att du tar ju ut en nettovinst varje gång arvoden betalas ut. Det finns en utdelning här alltså på investeringen redan innan försäljning av hela företaget. Ja, precis. Och börjar man någonstans lägga in en faktor 3 att fru och son där, så blir det ju en hel del pengar som De Laurentiis i många år har varit tydlig med faktiskt inte finns. Eller om de har funnits, så kan man inte använda dem på det sättet. Mm. Utan det ska återinvesteras och det ska läggas på hög. Så det blir lite trovärdighetsproblem här för den stora Aurelio. Precis, och någonstans har väl de som skriver banderoller och startar igång lite kor och mot presidenten har väl mer eller mindre vetat om det här. De kanske inte haft den exakta siffran. Problemet för presidenten blir ju någonstans nu att folk på långsidan kan sätta siffran i ett perspektiv och såklart tycker att det är mycket pengar. Så att då, spännande, ja. Mycket spännande. Och detta sker alltså samtidigt som Aurelio bara leker upp ett Cinecittà, jag vet inte exakta namnet, jag kallar det Cinecittà City, men det kanske inte är, men det är typ ett Heron City fast i Italien och handlar om film. Och det intressanta är ju vem han gör det med, för det betyder någonting att han gör det med dem han gör det med. Mm. Den drivande kraften här är ju Abete, brorsan Abete. Mm.
FGC-arbete. Giancarlo. Brorsa. Precis. Och det finns rimligt antagande att brorsor är hyfsat tajta. De är i alla fall inte fiender, så kan man säga. Så där finns det en abete, och sen så finns det då, finns det abete så finns det alltid de la Valle. Det är också en regel utan undantag faktiskt. Ja. Så där sitter du med abete och de la Valle. Jag hoppas de har pålat marken där de ska bygga, för att ja, det känns ju som att det är myrmark vi står på här. Hur som helst intressant, och för det betyder ju någonting också i Napoli Calcio perspektiv att man har en ägare som gör business med de här människorna. Det går inte att se på något annat sätt. Nej, absolut inte. Och sen får man väl ändå säga att man har väl någonstans börjat släppa på den ekonomiska tygen lite grann. Sen om det är tillräckligt i perspektiv. Man har ju börjat tumma lite grann på de här rättigheterna som spelarna säger upp när man skriver på för Napoli. Och man börjar dela ut lite procent här. Och jag kan väl tänka mig att när spelarna börjar se lite arvodessiffror, så finns det ju såklart ett förhandlingsläge för vissa agenter att hålla saker i sitt hus då, sin spelares stall. Så han ställer till problem här, både för sig själv och för Begon, eller om det nu inte var Begon som rattade, så var det Benitez, vad vet jag. Men någon kan flytta fram position på ett icke önskvärt sätt. Jag säger så här, finns det pengar så behöver det inte vara så farligt. Däremot om man öppnar plånboken och öppnar böckerna och släpper in allt och alla och visa på att det finns pengar, sen inte är beredd att betala, då kan det bli farligt. Vi har ju redan pratat om de la Valle, så det är lika bra att vi börjar prata lite, eller fortsätter prata lite grann om Fiorentina. De som väger så lätt. De är väl som en sån här helium. Ballon. Det är väl som en, vad heter den då? Hindenburg som exploderar i något läge. Det är fara värt. Alltså, oj vad man väger fotbollspolitiskt lätt Fiorentina. Man gör det också i en veva där Diego de la Valle ju skruvar upp sin närvaro och sina uttalanden och sin politiska närvaro, inte minst eftersom han har fått sin Renzi som just nu då premiärminister, rekordung och så vidare. Nu känns det som att han är i någon sån här broduktig övning. Saker och ting ska reformeras till det bättre. Men vi vet ju hur det brukar gå när saker och ting ska reformeras till det bättre. Ja, det är ju lite intressant i alla fall. Jag kan väl tycka att det finns en viss del av tragik i när någon försöker göra, i mitt tycke, ett ärligt försök att skruva upp. Så gör någon ett precis lika ärligt försök, eller inte ett försök, man gör en övning och remare contro. Ja, man sänker volymen helt enkelt. Och det blir ju extra symboliskt när man tar en spelare som i mångt och mycket anses vara någon typ av, ja, han är helig som påven och så fin människa och så bra och sköter sig på alla plan i livet och bara dundrar ut fyra matcher ur tomma luften. Nu är det på Valero här helt plötsligt. Borja. Man säger så här, det blev lite väl mycket esmental för Borja här i helgen, eller hur? Ja, jag kan väl sträcka mig till att jag kan köpa att det är ett rött kort. Man ska väl inte hålla på och mucka med domarna så där nära. Men det var väl egentligen inte det som var maktutövningen. Att varsitt lag får ett rött kort i slutet av en match som ändå liksom har haft lite tensioner är ju inte världens grej. Däremot när liksom branden har lagt sig, glöden liksom håller på att pyra slut, då häller man på tändvätskan och bara delar ut fyra matcher. Det är intressant här för att Fiorentina, tycker jag uppfattar det som att Fiorentina är i en svår sits här, för att det bedöms på olika sätt här. Å ena sidan, när man klagar så får Fiorentina någonstans höra att ja, bara det faktum att ni klagar högt betyder att här kommer asfalteringen, varsågoda, zuck. Men sen börjar det också förklaras på ett annat sätt. Det är också då Montellas bror duktig övning, det vill säga att han vägrar kommentera, men med lite ironiska syftningar. Han är ju väldigt bra på och göra sig förstådd utan att röra en min, Montella. Jag har själv varit till och med på en presskonferens där det känns som att han kan gå in i rummet, frågan ställs och han kan sitta helt oberörd utan att varken blinka, titta, eller, och man vet
bara av liksom hans stance, hur svaret är. Och den övningen har ju blivit liksom allt mer vanlig just ju mer motgångar som trycks upp i ansiktet på dem. Mm. Och det känns ju någonstans, på tal om en brand, om liksom, det finns ju en viss gräns på hur mycket man kan ackumulera inom sig. Ja, för när det väl brister, då tror jag att det kan smälla ganska rejält. Så kan det smälla ganska rejält, samtidigt som då folk ju här också sägs vara irriterade över hans det här. De vill se reaktionen iskalla. Alltså. De någonstans, hej, han tar inte provokationen, om det nu är en provokation. Men han reagerar inte på smällen. Varför gör han inte det? Tror han att han är bättre än vad vi är? Och sen så att ni hör ju själv, spekulationen är i full gång från alla möjliga här med varför får Fiorentina smaka på det sättet man får smaka? För smaka får man ju. Ja. Och det smakar någon speciellt, det är väl hyfsat amaro den här övningen, får man väl ändå säga. Och inte på ett bra sätt. Nej. Å andra sidan så kan de väl inte Amaro där i Toscana. Nej, men inte deras forte. Nej, det är inte. De har inget Forte Apache. Mm. Inter. Ja. 2-3 år av transitione. Det vill säga transitione, det begriper ni själva vad det betyder. Att en övergång. Saker och ting tar tid. Om vi säger så här, det finns ju saker man inte bör säga. Även om de är även sanna. Om det är sanna. Och det är ju att krasst konstatera att det här kan ta 2-3 år när man heter Inter. Och framförallt när man kommer in som en man. The money guy. Ja, det inger ju inte direkt respekt. Men det har jag ju sagt förut också. Tohir. Jag blir inte klok på Tohir helt enkelt. Nej, det var väldigt tydligt här innan vi tryckte igång både prateri och webcam. Att han... Ja. Det uttalades ju ord som puppeteer i alla fall. Sen får ni ju... Ja, vilket ju är jätteintressant att hålla på och diskutera. Kanske lek med tanken då att han bara är en marionett. Ja, jag, som sagt, han har väl... Han har ju redan hunnit byta money partner, du är med på. Nej. De har ju två som gick in från början. Ja, och han har ju redan den andra gubben, och kommer jag inte ihåg vad han heter. Han är ju redan utbytt mot en annan. Varför då? Det låter inte så jävla genomtänkt, kan man ju tycka. Nej, jag antar väl att han har varit ute och talat till folket inom Il popolo, folket. Nu trycker vi på någon knapp här och kollar hur saker och ting mår. Precis. Där varför vi tog ett litet för att citera. Så, we're back. Det görs försök att stressa oss. Ja, precis. Men, digitala försök att stressa oss, ja. men skam den som ger sig. Ja, vi är ju som ni vet hur analogt skickliga som helst. Så vi bara står rätt, tar någon smäll där och sen så är vi tillbaka. Ja, och det kommer väl bli så att ni som bara lyssnar och kommer så här långt kommer ju kanske undra varför ni också får höra The Prelude. Mm. Och den kan ni ju fundera på. Den kan ni fundera på. Lika mycket som vi funderar på Inter, för vi var ju där vi var, och Il Popolo Inter, vad som händer i Interland. Och, man kan väl konstatera att det verkar som att det är rätt så rejält bäddat för att Inter ska jobba lite Milan-style. För det är väl väldigt många Svincolati som är aktuella för Inter. Ja, alla kontrakt som går ut är aktuella för Inter. Och det är ju, det är ju återvändare som kanske har gjort sitt i klubben som ska plockas hem och det ska... Ja, och inte ens det. Jag tänkte på Vidic och ja. Min Sanja. Och sen har vi ju Evra. Och så lite Eto. Och du tänkte på Eto också, precis, vilket ju låter fullkomligt. Den grejen låter, den är så vansinnig så att den är... Den går väl inte att tro på? Nej, jag vet inte riktigt vad. Han är ju för fan 100 år dessutom. Ja, han påstår att han kunde ju fortsätta göra mål tills han var 50. Jag ställer mig väl reserverad till det, i alla fall. Mm. Det känns ju någonstans som att de försöker skapa en trevligt sällskap av namn där. Och det är väl trevligt, som sagt. Frågan om det är speciellt effektivt, det vet jag inte. Och det stora med de här spelarna, det är ju trots att vissa av dem i alla fall har tjänat väldigt mycket pengar under en ganska lång tid. Oftast är de ju inte benägna att tjäna mindre bara för att slutet närmar sig. Det låter som en dyr övning. Så det kan ju bli både en väldigt dyr övning för ja, man tummar lite på. Det var ju precis tvärtom man skulle göra. Man skulle ju använda Tohirs pengar för att
köpa dyrt och förvalta och kanske inte betala ut så mycket pengar. Mm. Om man var tvungen eller ville sälja sen så ska man väl försöka göra en plusvalensa på det. Mm. Nu gör man ju, precis som du säger, lite av en Berlusconi på exitövning. Mm. Och det vill man ju inte göra med en ny rik president. Nej, det är ju, det går ju att argumentera för att en ny rik president är inte lika med en Galliani kokar soppa på en spik style i övning, utan det måste per definition vara någonting annat. Så det är konstigt att man redan då befinner sig i det här läget. Och sen kan jag tycka att det kan vara ganska minns ju vilken, ganska nyttigt att benchmarken för den första asiatiska liksom money guy som kommer in. Mm. Hej, det händer ingenting. Och så kan man ta lärdom av det. Han hade ingen precis. Han hade bara en, jag vet inte vad han hade. En tuk-tuk. Han hade tuk-tuk, ja precis. Och vilken tuk-tuk han har. Han är ju jävligt... någonstans så säger han ju att han vill att Mats Sarri inte ska köra tuk-tuk, utan han vill ju ha Frank de Boer på tuk-tuken, eller hur? Det går ju inte att se på något annat sätt. Oavsett om han säger att jag tycker så mycket om honom, bla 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 bla, men det betyder inte att jag nödvändigtvis vill se honom, eller att han kanske ens passar som inte tränare. Nej, men håll käft då. Bara det faktum att man måste nämna ordet sintonia var och varannan mening tyder ju på allt. Det finns allt annat än sintonia. Mm. Så har ju historien i alla fall visat sig. Och jag har svårt att tro att det skulle vara annorlunda i det här fallet. Han har ju kommit, bortsett från den här De Boer örfilen då i den här, för det är ju Mats Sarri bashing någonstans som håller på. Jag kan inte se det på något annat sätt. Så han har ju också konstaterat då här att han kanske inte hade så mycket att klaga på. För det är ju lite klagomål att Mats Sarri gör sitt gamla. Han släpper inte in nya spelare. Han bara spelar med samma spelare hela tiden. Vilket i princip är det inte 11 spelare så är det 12-13 och de andra är inte aktuella. Så stackars ungdomar som inte får speltid. Så han har ju också konstaterat här att ja, men han gör grejerna bra här Mats Sarri. Vi ska fortsätta med honom. Men hanteringen av Icardi. Mm. Där får han också uttalat direkt kritik av Tohir. Ja, för det händer ju grejer trots allt när han får spela Icardi. Mm. I alla fall det lilla jag sett av inte att de mår ju trots allt ganska bra när han får spela. Sen om han ställer till med ruckus utanför planen, det förutsätter vi ju någonstans. Om man säger det är väl inte allt för förtjust i för mycket ruckus. kan man ju konstatera i alla fall. Nej. Och han är väl en sån som... Det är svårt att tycka om Mats Sarri. Man kan tycka om det jobbet han gör, man kan tycka om resultatet och det han uppnår. Men att känna kärlek till Mats Sarri är svårt hur bra det än går. Jag kan ju skriva under på det. Ja, det är inte så mycket glimt i ögat där. Nej, och han känner inte riktigt för platsen, utan han är en jobbande tränare som jag är helt övertygad om att han gör sitt bästa i alla situationer, men det är inte speciellt kul. Mm. Och Tohir vill väl ha lite kul. Och inte vill man ju... Man har haft lite kul genom åren. Och nu kommer man dit och någonstans får en östeuropeisk förort som målas upp för en. Så det är inte allt för skoj. Nej, inte så roligt där. Desto roligare på välvalda ställen i Serie B. Mm, då tar jag. Nej, men jag har varit väldigt fascinerad senast över... Eller fascinerad vet jag inte. Jag bara konstaterar att Cesena ju på ett råstarkt sätt faktiskt sopar hem alla tre poängen borta. Jag bryr mig inte om att man får en straff, utan det är starkt att få straff på övertid. Det vet ni, det är italiensk fotboll vi pratar om. De ändå klarar av Carpi som ju ser så, ni vet ju att vi tycker, eller att jag tycker att Carpi ser så fina ut. Så var det inte så att man vände och vann till och med? Man vände och vann. Så Cesena... En inverserad docke. Eller rättare sagt, nu tror jag inte alls, för att visst var det så, nu blir jag osäker på vem som ledde matchen. Men att vinna i Carpi, det är inte gjort i en handvändning. Och där är ju faktiskt en så pass intressant grej i Cesena. Vi har ju pratat äga familjer tidigare. Vi har pratat Lotito, vi har pratat Matarese. Cesena har ju faktiskt en comebackande ägarfamilj. Där en tidigare generation dog och den nya generationen inte riktigt var jättehet. Man blev av med grejerna då till Igor Campidelli, han som sitter borta i Portugal nu och gör grejer. Som i sin tur kanske inte lyckades sköta grejerna.
Han dricker portvin som är 43 år gammal. 23. Ja, men jag tänker hitta någonting mellan 60 till 23. Okay. Så jag var smartare än vad du trodde där. Men nu är de tillbaka i alla fall i förarsätet. Och Man säger livet lite grann i Cesena. Ja, man klarade ju sig kvar när man var uppe. Och då försökte man sig på en uppväxling genom att ta bort plexiglas och det skulle fyllas arenor. Och det, såg och det skulle byggas nya arenor, ja, och det skulle köpas nya spelare. Det var en grym step up man försökte. Ja, och jag kan väl någonstans tycka att det var ett ganska fint projekt. Eller det var i alla fall något nytt, för man sa inte att man skulle komma och liksom sopa hem det, utan man var genuint intresserad av att skapa liksom någon typ av långsiktighet. Mm. Men man gick ju på en ganska stor mina där. Och ja, och den minan var väl egentligen en inhemsk mina, så tillvida att det var ju faktiskt Igor Campedelli som hade det stora, ja, visade sig en enorm intelligens helt enkelt med att utse sin bror till tränare. Det kanske inte var helt optimalt. Nej. Och det var, om man kan titta på det med fast i hand, så börjar du gå ut för där och då. Det var ett tecken på, eventuellt på idioti, att alla möjliga aktörer i fotbollssystemet någonstans, att vad fan håller han på med? Det är klart att han inte kan ta sin relativt orutinerade tränarbror här, för det var en väldigt orutinerad tränarbror vi hade. Ja, generellt sett så är vi ju ganska mycket för familjeövningar tätt sådär, men det, som allt annat så finns det ju såklart en gräns, och den klämmer man ju bara rakt över. Ja, det var faktiskt absurt ju, måste jag säga. Men slutklämmen är ju i alla fall att få, jag tror någonstans, får man snurr på det här Cesena, så finns det, man har gjort ett förarbete 2-3 säsonger sedan, som än, det liksom inte är slösats bort än, men väntar man för länge, går det 3-4-5 säsonger innan man kanske studsar tillbaks, ja, då är det jobbet ogjort. Men skulle man lyckas liksom suga sig eller dra sig upp eller ja, klättra upp, så kan man någonstans, man kan hoppa över och vara första säsongen och liksom fortsätta där man slutar. Det vore ju någonstans lite intressant. Det här är alltså en napolitansk shortcut. Eller en Emil Calcio shortcut. Det är en napolitansk shortcut som Napoli aldrig någonsin har tagit. Det är nog någon sån här bild man hade velat haft kanske. Att ja, känslan är ju att Cesena mår, man har börjat ganska, under väldigt lång tid så hade man ju väldigt få förluster men också väldigt få vinster. Man hade väldigt mycket, man tog inte stryk helt enkelt, många oavgjorda. Nu skruvar man ju sakta men säkert upp de här antalet vinster, och jag har varit inne på det tidigare att Bissoli är en fin tränare. Jag vet inte fan om inte han har stora och fina möjligheter att gå hela vägen här. Sen om det är en av de två direktplatserna eller om det är, så att säga, plats nummer tre. Det känns som att han har ett fint momentum. Och plats nummer tre är ju, den är ju hur stor som helst. För alla får ju vara med och slåss om plats nummer tre i år, vilket är lite kul. Och en del håller på att montera ner sig från plats nummer tre. Och då tänkte jag på Avelino då, fast de kanske comebackar. Men en som vägrar släppa plats nummer tre är ju Trapani. Jag tänkte säga, helt sjukt, alltså, det här måste sluta nu. Fall nu. Ja, de gör ju inte det. Nej, och när det ser ut som att de är på väg att ramla, då får de luft under de där vingarna lite grann, och så studsar de upp och tar lite poäng i några omgångar, och lik förbannat så ligger de ju där. Och lite som Crotone kan jag tycka, som också ja, det egentligen inte ska ha någonting där att göra, men nej, men det känner jag ju någonstans att Crotone, nej, men det ska väl aldrig kunna nå liksom ändå. Men nu börjar jag känna så här att, är det här en sån här magisk säsong för Trapani? Det vill säga, de mätt med nykomlingar. Kom ihåg det. Det är nykomling vi pratar om. Första CV-säsongen någonsin. Och den här Mancuso. Och Boscaglia, tränaren som har tagit dem från DC, 2 C, 1 B. Kan det bli ett A? Facci. Alltså det här är ju sjukt egentligen. Och det är otroligt fascinerande. Och det är den där jävla C1-serien som Lecce låg i. Så att snacka om att den fjolårets Serie C, it's coming back to haunt me i alla fall, var det grösta. Men vi har ju konstaterat att det var en rätt kvalitativ säsong, trots allt. Den var the shit, så är det. Och egentligen båda, för det är ju inget av lagen som har gått dåligt. Nej, det är... Varken från C, A eller B. De gör det väldigt fint här. Samtidigt i Serie C, om du får smita in med lite Serie C, så är det ju så att det börjar darras på manschetter, och ni vet ju att Lecce har ju redan darrat på sin, de har inga manschetter kvar efter sin inledning med 5 raka förluster. Men de ledande där, två fina klubbar, Perugia och Frosinone,
har ju nu fått, om det är stora darren eller lilla darren, men det darras i alla fall på ett sätt som är, helt plötsligt är det lite kontakt. Precis. Och den, då är det jobbigt att vara jagad. Och den serien som vi pratar om är ju också, ja, kanske Italiens mest intressanta serie, för det finns ju en trio där i botten som bara står och sparkar in dörren till ja, Hades portar i princip. Vi har ju Nocerina som det är inte så att de kommer att försvinna, utan de kommer bli annihilerade av systemet när som helst. Vi har ett Ascoli som håller på att implodera, och vi har ett Paganese som någonstans bara kommer rasa ihop här. Men ett Ascoli som mår ändå hyfsat bra, för man har en ny jätterik Italo-Canadese. Och det är det Barr vill göra. De vill göra en Lex Ascoli, det vill säga. Men Ascoli försvann ju inte här och nu. Nej, Ascoli, men de kommer ju någonstans. Det verkar ju som att de kommer få studsa neråt eventuellt. Och få se om de studsar tillbaka. Jag kan väl tycka det vore fint om de gjorde det. Mm. Men ingen fallimento i alla fall. Men det är klart att det är krångligt när man har en sån total så att säga, revolution som sker under en säsong. Det är klart att det blir väldigt... när också en falliment och är så nära. Ja, och jag menar, det var ju så nära så att supportrarna har ju liksom gått den här jävla Lideparad. De har ju liksom, det har ju slutit upp i 10 000 för att shit, det här kan bli den sista Ascoli-matchen ever. Och någonstans när man har gjort det och i princip man har liksom kommit till mot med att det här var slutet. Och så kommer det lite ny energi och man får lite hopp. Det kan ju bli hur jävla farligt som helst, säger jag bara. Det är inte kul att dö två gånger. Nej, mausoleum kan man ligga. Och vi kanske ska trycka innan vi dör två gånger. S-mental. S-mental. Johan Cruyff har aldrig fel.